omsorg av talangfulla spelare har tillkommit för att hedra Micke Häkes omfattande och omsorgsfulla gärning i mer än 20 år. Fonden har inrättats på familjen Häkels och Svensk Baskets initiativ. En stor del av Micke Häkels ledarskap gick till omsorgen av unga och talangfulla spelare. Låt oss fortsätta hans arbete. Årets Micke Häkels stipendiat 2011 på pojksidan, Erik Johansson. Alexia Bittar.